Har du hållit och TV och Jönan Strömberg.
Offside bedöms som avsiktlig. Offside. Yeah.
Tracy. Thank you.
En minut kvar av första perioden.
Offside. Thank you.
I sing. Offside.
Ja, det är utdömt straffslag för Ted. Elva Marcus i kvar landslig i straffen. Utvisning till Täby, det är nummer 21, Albert Sjöberg, 1 minut 40 fjärs. Det är tiden 13.23.
Ja, matchen är slut. Det blir Tävlos Torsås och segare med 5-1. Periodsiffrorna 1-1 och 4-0. Målen är andra 13 Oskar Elvik, 21 Albert Sjöberg, 11 Marcus Liparlans och 20 Rasmus Leon Jern. Skotten i andra. Tävlo 10, Traneberg. Göta Traneberg 5. Vi ger 15 skott för Tävlo totalt och 11 totalt för Göta Traneberg. Tackar lagen och varann, så ska de ställa upp på respektive blå linje för prisutdelning. Silvermedaljer runt halsen. Åk igen nu grabbar, kom efter här och hämta silvermedaljerna. Hela laget kom på ett led här och hämta. Grattis grabbar!